Här mitt i ett bostadsområde och omgivet av det gamla kanegiska sockerbruket, här ligger Gamla Elvsborg. Det är inte lätt att upptäcka resten av denna och inte att hitta hit heller och den ser kanske inte heller så mycket ut för världen längre, men här låg faktiskt en betydelsefull fästning, ett slott, mellan mitten av 1300-talet om mitten av 1600-talet. En fästning som 1613 ansågs vara värd en miljon riksdaler. Här kan barn idag leka, men annat var det på 1500-1600-talet, då leken var blodigt allvar. Försök att tänka igenom klottret och genom dessa skyddande tak och försöka att mentalt resa i tiden, se höga murar och torn här och se ett rejält utanverk, ett befästningsverk framför er. Detta har varit en viktig befästning vid Göta Älvs utlopp. Vid klippan här har det legat både i Sverige och Danmark-Norges intresse att uppföra olika befästningar. Den första befästningen här den var av trä och Det var på medeltiden, närmare bestämt någon gång kring år 1366. Borgen eller huset, som den då på medeltiden benämndes, var av trä och borgen har senare haft många ägare. Först var det kung Håkan Magnusson och senare drottning Margareta, även om bägge dessa ägare periodvis faktiskt pantsatte borgen så kom Engelbrektsupproret under 1400-talet och borgen kom då i upprorsledaren Karl Knutsson Bondes besittning och den övergick faktiskt till honom intakt utan att brännas ner vilket ju var vanligt under Engelbrektsupproret. Sen kom norska trupper och belägra borgen och senare under 1400-talet kom den danske kungen den I att inta borgen innan den senare återtogs av svenska styrkor 1471. När 1500-talet ännu var i sin linda brände den blivande danske kungen Kristian II ner borgen, men redan 1519 restaurerade danskarna fästningen igen, för att sedan 1523 brännas ner igen av danskarna, då dessa drog sig tillbaka och sedan återuppbyggdes den av Gustav Vasa och under Erik XIV, hans äldste son och nästa regent, så byggdes faktiskt borgen om till en stenborg. Fästningen har senare kommit att angripas och intas av danskarna under nordiska sjuårskriget. Vid detta tillfälle brändes även den närbelägna Älvsborgs stad Den brändes dock ner av svenskarna i tron att man kunde skydda borgen på detta sätt och efter kriget 1570 tvingade Sverige att betala Älvsborgs första lösen, för att få tillbaka Älvsborg från danskarna. En lösen på 150 000 riksdaler i silvermynt. 1612 var det åter mellan Sverige och Danmark, Kalmarkriget och danskarna tog återfästningen och vid freden i Knäred fick svenskarna betala Älvsborgs andra lösen på en miljon riksdaler, ja, inte allt på en gång utan enligt en avbetalningsplan på sex år, förstås. men det var en enorm summa pengar oavsett en miljon riksdaler silvermynt. Fästningen fick nu vara i svensk ägo och den byggdes på och förbättrades, men 1660 kom faktiskt ett beslut om att fästningen skulle överges och sprängas och med tiden flyttades både inredning och namn till den nya fästningen vid Göteborgs hamninlopp, Nya Älvsborg. Gamla Älvsborg förvandlades nu till stenbrott, återbruk gällde ju då. Fästningen har senare under 1900-talet grävts ut och är idag skyddad under sina tak. Kanske kommer den en dag att restaureras detta har ibland kommit på tal, men tills dess är den en plats där det går att bygga kojor och leka krig, eller tyvärr även klottra med sprayfärg. I närheten av Gamla Älvsborgs fästning finns ju faktiskt Älvsborgsbrons ena brofäste och bron är ju uppkallad efter just Gamla Elvsborg. och förutom Älvsborgsbron så finns ju Slottsskogen vars namn man kan tycka är märkligt då det ju inte ligger något slott i Slottsskogen, men Slottsskogen var faktiskt ett skogsområde som tillhörde Gamla Älvsborgs slott. Det är därför det heter Slottsskogen, men det är nog ganska få bilister som passerar över Elvsborgsbron, eller människor som besöker Slottsskogen, som tänker på Älvsborgs slott och dess långa krigiska historia från mitten av 1300-talet till mitten av 1600-talet, då det faktiskt periodiskt var riktigt hårda strider kring Gamla Älvsborgs fästning.